Nu står vi med legendariska lilla Dennis, 6 år gammal. Hej Dennis! Du har fikakort med dig, ser jag. Mm. Hör du, vad ska du göra nu då? Jag kan fika för dig. Var ska du fika någonstans då? Wayne's. På Wayne's Coffee. Jaha, men varför ska du göra det då? Berätta varför du ska fika på Wayne's Coffee. Till jag vann den när min pappa spelade band med granen mot Sirius. Stockade bollkastning och jag kom närmast med min boll. Vann du bollkastning, Dennis? Mm. Hur gick det till då? Jag kastade min andra boll, klarade jag. Gjorde andra bollen, ja. Mm. Och var du närmast då, alltså då? Jag var närmast. Var du nervös då? Mm. Det var det. Men du vann. Mm. Det är coolt det, va? Mm. Är det din största vinst någonsin då? Mm. Vad coolt. Och vad ska vi göra nu då, du och jag? Vi ska fika. Ska vi fika? Ska du bjuda på fika då? Mm. Perfekt. Då har vi tagit Nogi på. Kung, nu går vi då, Dennis. Jaha, då går vi bort till Åhléns och Wayne's Coffee då här. Nu får du Dennis. Hej, Veje. Dörra.se. Nu går vi. Ja, Dennis ska väga fika här. Och Dennis, var pappa bra i matchen då? Men inte jättebra. Inte jättebra, eller? Jag förlorade. Han förlorade, ja, okej. Ja, nu ska vi gå in då. Mot Wayne's Coffee. Då är vi in i gallerian och här kommer Dennis. Här kommer han. Ska du gå in här, Dennis, då? Då går Dennis in här och ska gå på fika med pappa. Det här är bara... Ja, här kommer han, kungen. Dennis ska nu gå och åka för rulltrappan. Har du åkt rulltrappan förut, Dennis? Jag har många gånger. Har du det? Jag har jättemånga. Är det kul då? Mm. Det är det. Är det svårt att åka rulltrappa? Nej, det är lätt. Det är lätt. Det är som ett lätt. Nu ska vi åka fika då. Mm. Här kommer Dennis. Får vi fika kortet? Jag har med mamma, men då fick vi ta med. Fick vi ta med då? Dennis, ja. Vart är du nu då? Nu är vi framme. Ska vi gå fram till kassan då? Här kommer Dennis, ett fikakort. Och så går vi fram till fröken här. Hej, hej fröken. Hej. Vad gör ni för roligt då? Vi kan köpa fika. Vad sa du? Vi kan köpa fika. Ska du köpa fika? Mm. Varför ska du fika då? Berätta för fröken. Jag har vunnit det här kortet. Har du vunnit det? När min pappa spelade matchen så var det bollkastning. Nej, vad roligt. Vad kul. Kom ihåg att prata högt nu. Har du glad för fika då, Dennis? Jag ska kolla här. Finns det mycket gott här på Wayne's Coffee? Mm. Ja, den är Sverige fika här. Ska se vad det blir. Vad har ni för fika bjud på? Har massa olika. Härligt. Jag har ju både här och sen har du där inne på chokladbollar och kladdbakan. Jag återkommer med det idag. Brukar du vilja ha det? Mm. Dennis, vad har du tagit nu då? Vad heter det? Vanilltårta och cola. En cola. Och så ska du få is i glaset också. Så? Är det roligt nu då? Det här är din dag, va? Dennis dag. Perfekt. Mm. Ja, då ska vi snart fika, du och jag då. Mm. Hopp, då ska jag fika. Du har sked där nere i korgen också, så du kan äta din tårta. Ska jag fixa det? Ska jag hjälpa dig? Här har vi. Vill du ha en sån här liten? Kan du bära själv, Dennis? Nej. Perfekt. Då går vi sätta oss. Ta någon bra plats. Där ute. Där ute. Mysigt. Kolla, mysigt med... Ja, kolla, mysigt. Värmen då. Okej, Dennis. Varsågod då. Och fika. Vad är det från din, Dennis? Samma kort som jag har. Men vad är det för skillnad då?
Men det här är det pengar på och inte det. Är det inte? Vilken tur att du har pengar då. Men det här är det pengar på. Härligt. Ska du betala nu då? Mm. Ja, då går du och betalar här då. Ska du betala? 159 blir det då. Ska jag låna ditt kort då? Ska jag dra det här? Perfekt. Vi får fika till. Kommer det till och med pengar kvar på det här kortet? Ja. Du har en till fika på det. 57 kronor är kvar. Oj. Kan du fika en gång till? Det är fint. Bra. Härligt, Dennis. Grattis. Grymt. Ja, jag har gått en fika. Tack så mycket. Ja, men då sitter jag här med Dennis och fika då. Och då måste vi fråga Dennis, hur smakar det då? Jättegott. Var det jättegott? Åh, vad gott det verkar vara. Berätta hur gott det var. Det är jättegott. Det var jättegott. Bra. Dennis, ska du kasta bollar flera gånger? Mm. Det ska det va? Och pappa ska vinna nästa gång, va? Mm. Ja, bra. Då kör vi så. Då tackar vi dig, Dennis, att vi fick vara med dig i fika då. Mm. Tack så mycket. Vad säger man då? Varsågod. Varsågod. Tackar. Jaha, Dennis, är du klar nu? Mm. Är vi fika klar? Ja, titta, det är tomt där i fikastugan. Mm. Ska vi gå nu då? Mm. Då går vi. Dennis först. Mot utgången. Dennis går ner och så går till bilen. Där kan du bara åka hiss. Vad kallas det du åker nu då, Dennis? Rulltrappa. Rulltrappa? Ja, det är det ju. Helt rätt. Välkommen hem. Dennis, tack så mycket då för fikat. Varsågod. Och då ses vi nästa gång när vi går hit och fika. Mm. Bra va? Och så lycka till i bollkastning då. Hej då. Hej då. Tack så mycket. Hej då. Hej då.